Tomten är gammal. Tomtens pappa är ännu äldre. Jag har varit hos honom idag. För att jag tycker om att umgås med honom. För att äta lunch. Och för att vi skulle besöka läkaren. Tomtens pappa har börjat tappa minnet. Och jag får säga att det verkar som det smittar. För så känns det för mig också ibland. Inte desto mindre så är det så att förr eller senare så blir vi människor gamla. Vi får olika åkommor när vi blir gamla. Gammal låter på något sätt lite nedslående, negativt på något sätt, men det är inte det. Det är en förgyllning av livet på sitt sätt också, det är ju helt uppenbart. I den mån man minns, vilket till exempel tomtens pappa gör, så kan man gräva fram gamla minnen om hur det var förr. Om man har ett långt, långt liv bakom sig, med både livskvalitet, glada stunder och ledsna stunder som man minns. Och det här med uppnå en hög ålder, det kommer liksom så plötsligt att man från ena dagen till den andra genomlever någonting som gör att man föråldras. Det kan handla om att man börjar glömma saker. Man trillar. Man får nedsatt rörlighet. Man ändrar dagen, börjar sova. Ta eftermiddagslur och sova. Och också att ens vänner faktiskt börjar försvinna från jordelivet. Man har vänner som går och dör. Det är så det är i livet. Det är livets gång. Tomtens pappa har ganska långt kvar, för tomtens pappa är frisk. Väldigt frisk just nu. Och så är det för en del. Man är pigg i kroppen, men att det svajar till i själen. Hjärnan slutar att fungera, eller man blir får problem att prata och så. Får problem med synen kan man få. Det är olika hur det faller. En del, de blir ju verkligen eftersatta i kroppen. Och det är väl för det mesta vanligt att man får lite fysiska hinder. Man börjar bli gammal och fungerar dåligt. Men det är inte så svårt att ha respekt för äldre, för deras vishet. Även om varken kropp eller själ fungerar så där fantastiskt för dem, så känner man ofta en inbyggd respekt för dem. Man vill ta hand om dem, vilket kan vara lite svårt. Min pappa bor en timme bort. Det är svåra vägar så här i mörkret. I en del länder så gör man precis tvärtom. Där finns det inga alternativ till att ta hand om de gamla än att ta hand om dem själv. Jag har många vänner i Indien till exempel, som jag jobbade med, som kunde höra av sig och meddela att de inte kom att jobba för att de var hemma och tog hand om sin mamma. Eller sin pappa. Och där är det hur självklart som helst. Det är det inte alltid här. Här kan man
göra något enstaka avsteg och åka och ta hand om sina föräldrar. Eller delta på deras begravning. Eller när de möjligen har blivit akut sjuka och ligger på sjukhus. Får man åka och hälsa på. Men att minska sin arbetstid och ställa upp för sina föräldrar på deltid eller heltid, det finns inte med. Det ska samhället göra. Så är det tänkt. Och så funkar det väl också. Tomtens pappa får fantastisk vård. Det var idag hos doktorn. Och det är mycket seriöst hur samhället behandlar sina gamla. En duktig läkare som noga tar reda på läget. Försöker hitta vägar framåt fast tomtens pappa är 80 år. Så gör man vad man kan. Det är klart att många får uppleva att det känns hopplöst och att samhället kanske inte gör nog. Ibland är det nog också så att människor hamnar bortanför en bortre gräns där det faktiskt inte går att göra så mycket. Kroppen börjar ta slut på riktigt och alla system fluktuerar. Både fysiskt och psykiskt. Och kanske också livslusten börjar bli bortom räddning. Och då finns det inte många läkare som kan rolla. Men tomtens pappa bor fortfarande hemma i sitt hus. Och det är bra så länge det går. Vilket då menar till exempel indiska mat skulle sägas vara en enorm lyx. Men för att där är det lyx. Men där är det inte så. Där tar man hem sin mamma och pappa när de börjar bli gamla. Eller så flyttar man hem till dem och bor där. Där bor man tillsammans. Det är vackert tycker jag. Sen finns det ju en gräns när människor inte kan bo. Varken hemma hos sig. Eller familjen tar hand om dem. Så är det ju ofta här i Sverige. Att de gamla hamnar på hemmet. Ett ålderdomshem eller ett vårdhem. Ibland kommunalt, ibland privat. Lite beroende på vad man har för ekonomiska förutsättningar och hur man mår. Då tror jag många människor känner sig lite maktlösa och känner vanmakt. För man betalar ju för en tjänst som vi faktiskt för inte så länge sedan i det här landet också hade hemma. Man tog hand om de äldre hemma hos sig. Man ställde upp för dem och tog hand om dem. Idag köper vi den tjänsten genom att vi tycker att vi betalar hög skatt på vårt välfärdssamhälle. Och då ska samhället ta hand om dem. Och då känner man vanmakt när det inte fungerar. När de inte får den vård man tycker att de förtjänar. När deras vardag blir för tråkig. Och mellan varven så är det så att även sån personal gör misstag. Och kanske som ett resultat av att vi har privatiserat sådana delar. Så att företagen som driver de här inrättningarna har en grundidé som alla privata företag har. Det är att tjäna pengar till sina ägare. Men säkert har de med i sin affärsidé och sin vision att de ska ge bra vård. Men det är på bekostnad av hur mycket pengar det får kosta. Och har man satt en gräns på hur mycket det får kosta och kontra det med att någon ska tjäna pengar på det, då blir det inte så mycket kvar. Och det gör att man inte har någon
storslagen löneutveckling för medarbetarna. Som ändå jobbar med de här sakerna som vi har sålt till dem. Och då får man den personal som är beredda, både känner ett något kall för att jobba med de här sakerna och som också är beredda att göra det för en dålig peng. För det är ingen tvekan om att vårdbiträden som jobbar inom hemtjänst, äldreomsorg tjänar fruktansvärt dåligt. Och de får ofta ta den här skiten som vi gnäller över, som vi klagar på. Det är jobb som vi inte vill göra själva, som vi tycker att någon annan ska göra. De är statens förlängda arm, dåligt avlönade till ett jobb som mellan varven säkert är väldigt stimulerande att jobba med äldre människor och deras vishet och få prata med dem. Men som också är väldigt enformigt. Och många av patienterna eller kunderna eller brukarna, som det kanske kallas, inte är så responsiva. Man får inte så mycket tillbaka av alla. En del har svårt att både röra sig, prata, kommunicera överhuvudtaget. Kanske förstår tillvaron. De kanske är så dementa att de faktiskt inte ens är med i matchen längre. Och då känner man den där vanmakten krypa på. Och det där sorgliga över att en människa ska behöva ha det så, att de inte får sylt i pannkakorna. Det är jättetråkigt. Kanske inte är lidandet sådär vansinnigt stort för det. Däremot ska man behandla människor med värdighet. Men att behandla äldre människor med värdighet borde handla om att man antingen själv tar ett större ansvar, eller att vi faktiskt styr upp vårt samhälle så att vi avlönar de människor som gör det på ett ansvarsfullt sätt. Så att vi betalar för de lokaler där de här människorna ska vistas. Så att det är en stimulerande miljö för både gamla och personal. Så att maten håller en värdig klass för människor som företrädesvis kvinnor. Tänk alla dessa kvinnor, vilket enormt långt liv med fantastisk kokkonst de har bakom sig. För de tillhör en generation där det var de som lagade mat. Hur de plötsligt sitter och äter riktigt tråkig mat. Det är klart att det inte känns värdigt. Och så ska det inte behöva vara. Men då måste vi vara beredda att betala för det. Och de är många. Och medelåldern höjs. Och det gör att de kommer att kosta oss mer och mer i framtiden. Därför att människor lever längre. Därmed är det inte sagt att människor är vitala sådär vansinnigt mycket längre. Det har jag inte läst något om. Men jag vet att 1960 så var medelåldern på män 67 år. År 2060 räknar man med att medelåldern är 87 år på män. Kvinnor är den ännu högre. Så på 100 år från 1960 till 2060 så kommer medelåldern att ha ökat med 20 år. Det betyder att medelåldern per år ökar rätt mycket. Sen ett par månader om året ökar medellivslängden på människor. Nu är det en tendens fram till 2060, men den har någon typ av vetenskaplig grund, för det är Svensk Statistiska Centralbyrån som har gett ut det. Just nu är medelåldern på män 81 år. Min pappa är 80 och han kommer att bli äldre än så. Betydligt. Men så vi måste ha klart för oss att antingen får vi faktiskt ta hand om våra gamla själva, ta hem dem till familjen igen. Vilket jag har funderat på. Vi är en stor familj, men vi har plats. Eller så kommer det få kosta oss betydligt mycket mer. Och så kanske det är så att det här med stora vinstintressen gör våra gamla
måste innehålla någon typ av begränsning för hur mycket man får tjäna på skattepengar i privata företag. Eller om jag fick välja, så skulle det bli en offentlig verksamhet fullt ut. Ett samhälleligt ansvar. Och till sist, den här personalen. Har vi stor respekt för våra gamla, ska vi ha möjligt ännu större respekt för människor som jobbar med dem. För det är nog mellan varven inte helt stimulerande med människor som knappt kan äta, sköta sin hygien. Och som inte ens kan säga tack när de har fått hjälp. Tomten är gammal. Eller i alla fall lite äldre. Tomtens pappa är gammal. Men inte slut. Ja, det var en bilresa och en filosofi kring hur det är att bli gammal. Jag är inte rädd att bli gammal. Jag tror det är en spännande del av livet. Om jag blir behandlad med respekt och får ett värdigt liv. Vi ses imorgon.